vet inte hur man, vad som är bäst. Jag tror inte att jag har väldigt stor möjlighet att påverka min pension som den kommer att se ut i framtiden. Ja, spara mer. Nu! Sju av tio svenskar pensionssparar. Men många känner sig osäkra på hur de ska spara och vad sparandet kan ge för effekt. Har du börjat spara så är det en bra start. Ränta på ränta-effekten är en viktig faktor för ditt sparande. I den här filmen går vi igenom hur du ska tänka kring olika sparformer samt vilken strategi som kan passa din person och livssituation. Om du är vanlig anställd och du har tjänstepension, då kan ett bra pensionssparande vara att du öppnar ett investeringssparkonto, till exempel hos din bank, och sen behöver du välja vad du ska spara i det där investeringssparkontot. Och då kan du välja en global aktieindexfond som kostar max 0,4% i förvaltningsavgift. Det är ett enkelt och prismedvetet pensionssparande. Om du saknar tjänstepension i anställningen, då får du fortfarande göra avdrag i deklarationen för ett privat pensionssparande. Och då heter de sparformerna IPS, individuellt pensionssparande, eller pensionsförsäkring. Förvaltningen av en fond kan vara passiv eller aktiv. En passiv fond har i princip målsättningen att man ska efterlikna en marknad eller en bransch eller något annat. Medan en aktiv fond, där finns det en idé om att man ska kunna skapa ett mervärde genom att arbeta med sina investeringar. Aktiva fonder har vanligen högre avgifter och brukar väljas när man hittar en förvaltare som man har förtroende för att den förvaltaren kan skapa bra avkastning eller kontrollera riskerna på ett bra sätt. Olika typer av förvaltningsstilar fungerar olika bra under olika perioder. Vilken typ som passar dig och ditt sparande bäst kan du få hjälp av en rådgivare att ta reda på. Olika förvaltningsstilar kan ha väldigt olika utveckling över tiden. Man har bra perioder och dåliga perioder för stilarna. Förvaltningsstilar kan till exempel vara att man fokuserar på olika storlekar på bolagen eller storlek på marknaden. En annan vanlig skillnad är om man fokuserar förvaltningen på värderingen av bolagen eller på vilken tillväxt bolagen har. Vilken förvaltare som har hand om dina fonder kan ha stor betydelse för tillväxten av ditt pensionssparande. När du väljer förvaltare kan det vara bra att veta vilken av två investeringsprocesser de följer för att säkerställa att dina fonder hamnar rätt. Som förvaltare kan man ha olika förvaltningsprocesser när man får uppdrag av kunderna. Det kan till exempel vara att man startar uppifrån och går neråt i sin förvaltning, till skillnad från att man startar nerifrån och går uppåt. Det man menar med att man startar uppifrån är att man tittar på världsekonomin och stora ekonomiska drag i första hand och bryter ner det till mindre delar. Medan man med nerifrån menar att man startar med bolagen, analyserar bolagen och de enskilda instrumenten för att bygga ihop en portfölj nerifrån. Mitt liv som pensionär tänker mig att det kommer bli alldeles fantastiskt. Jag hoppas att det ska bli alldeles underbart, att jag kan resa och göra saker som jag har svårt att få tid för nu. Jag kommer att äta lite mer lördagsfrukost fast varje dag.